Tjena allihopa och välkommen till den här videon. Och i den här videon så har jag tänkt att förklara lite om varför vi spelar in den här serien. Och det är att jag har alltid varit väldigt intresserad av mord och hur en mördare tänker. För det vi ska tänka på är att utföra ett mord och att tänka på ett mord är så långt ifrån varandra. Och det här var ju liksom en idé jag trodde inte skulle bli av alls. Och jag frågade min arbetskamrat och min mycket goda vän Johanna, som ni såg i förra videoklippet. Och jag gav henne den idén liksom, eller jag berättade min idé om att jag skulle vilja göra en serie i 10 delar där det handlar om liksom, det ska inte vara nya mord och det ska inte vara gamla mord, men det ska vara någonting alltså där mitt emellan. Och hon började direkt liksom att det där låter skitintressant, det här har blivit jävligt bra. Så då började jag skriva lite så här, ska jag säga, låtsas manus, så gör lite låtsas teasers och skicka till henne så hon får lite hum om vad det kommer handla om. Och hon blev ju direkt, det här blir ju skitbra liksom. Så då började vi skriva ut lite mejl, eller först började vi tänka på vilka mord det ska handla om. Och sen när vi har bestämt oss för vilka det handlar om så började vi skicka ut mejl till de som faktiskt har mördat. Och till och med de blev liksom att, men det är ju jättebra, herregud. Ni kan komma och ha en intervju med oss, eller mig då. Och ni frågar absolut vad ni vill. Och där blev ju jag jättechockad, för jag tänkte ju att de kommer säga nej, fan, det vill inte jag vara med på, herregud. Men de var ju väldigt positiva. Och så liksom som vi skrev i mejlet var liksom att vi är en nystartad YouTube-kanal och vi vill göra det här och det här och det här. Skulle du vilja vara med på det? Och att faktiskt få svaret, ja men jättegärna, det öppnar ju alla dörrar. För det är det jag är mest taggad för, och det jag säkert tror att ni också är mest taggad för, är just intervjun med mördaren. Det som jag blir så glad över också är ju liksom att om det finns någonting litet som Johanna inte tycker om i en video, så vill hon att vi spelar om allt igen. Och det gör ju mig riktigt glad, för det visar ju hur engagerad man faktiskt är. Så nästa vecka, eller nästnästa vecka, så ska vi intervjua vår första mördare och jag är så jäkla taggad. Det var allt för den här videon och jag kommer att börja lägga upp lite sådana här videos, ha lite storytimes, berätta lite hur det går med inspelningen så jag blir mer aktiv. Och anledningen till varför jag tog bort alla de andra YouTube-klippen är för att de sög. Nu har jag en mycket bättre kamera, jag har en green screen som ni ser bakom mig och jag är mycket bättre på att redigera. Jag har suttit i veckor nu och tränat på att redigera. Så i alla fall, det var allt för den här videon. Tack för mig, ta hand om er och ha det absolut bäst, så ses vi. Hej då!